blir nog guld den här gången. Kanske om överdelar kommer ner. Ja, det tror jag nog. Vi får hoppas. Ja, kanske på att slippa älgjakten den här gången bara också. Ja, det var jobbigt. Stängde av vägen för oss också till och med. Ja, det här var inget. Men nu jävlar ska vi hitta guld. Ja, fått ner skiten i alla fall, Rambo. Allting utom tyngdvästen. Ja, men Blyvästen. det tar väl en stund innan vi behöver västen. Men i alla fall, allt är nere här. Jag ska bara monteras ihop nu då. Det är lite småtungt när vi bara är två också. Skruva på pontonerna och så sätter vi ihop ramen och ner. Och drar den upp ströms. Ja, Till platsen. det låter som en smart plan, eller hur? Ja, borde funka. Stockar och skit. Ja, jag ser det. Bakom ryggen. Lucky Swede i farten. Vad gör man för att inte dredga? Ser bra ut. Ja. Mycket Stockar. grenar och skit i botten. Stenar eller grenar? Grenar. Okej. Grenar. Ser bra ut där. Jag tror det. Det vändas. Här skulle det kunna funka. Jag når inte riktigt dit, men nästan. Försök att dra den halv meter till. Då ska vi ha tratten, rännan och skruvarna. Ja. Så drätcha lite grann då. Thomas ska komma i morgon då, så får han vara med också. Men vi kör igång, får vi se vad det tar vägen. Ni som följt vår resa i jakten på guld och dess källa och kanske sett våra tidigare videos när vi följt spåret från Mjällån och upp nu till vår nuvarande inmutning. Vi ska ta en liten resa tillbaka i tiden och se hur allt började. Hur vi följt spåret av guld fram tills nu. Guldrush 2015. Kan egentligen starta. Se fram emot det. Se fram emot det. Det var här också vi lärde känna Thomas, Andreas och Torbjörn då, som har blivit det här guldgänget. Nu kör vi. Nu kör vi. Jajamän. Vi var ju väldigt taggade här när vi hade hittat massor med mikroguld då, så att vi drog igång med en stor highbanker där för att söka oss in i innerkurvan för att se vad det kunde ge på slutändan. Här precis har vi hittat ganska mycket guld. Och ju längre in vi kommer, ju mindre guld hittar vi. Det är lite små, men hur små de än är så är guld. Så vi får slå våra kloka huvuden ihop där och försöka lista ut vad nästa steg ska bli. Vart det kommer ifrån? Ja, alltså, jag menar, nu har vi i alla fall borrat. Vi har ju gjort tappra försök och liksom att få fram plock och komma ner till berggrunden. Det är ju... Då, ja, vad ska man säga? Förmodligen så kommer det ju uppifrån då. Vi har ju ledsnat på mikroguldet och vill ju hitta lite större bitar, så vi har sökt oss lite längre upp. Och vi tjocka, kantiga. Och det här blev då startskottet för att vi skulle ansöka om en ny inmutning. Grovt fint guld. Ja. Vi hittade riktigt grovt guld i början. Men sen hade vi några bomkörningar där vi inte hittade så mycket. Så vi börjar om längst ner i den här guldförande bäcken för att se om det finns något guld där. Och sen eventuellt jobba oss uppåt. Mycket riktigt så hittar vi lite guld där nere. Så att nu får vi jobba oss uppåt igen. Och där är vi nu. Vi skickade in ett prov också på analys på ungefär en halv kubik som vi körde, alltså koncentratet från en halv kubik. Har du någonting att säga, Rambo? Ja, då? Dagens övningar.
Ja, svinkallt i vattnet. Ingen jävla rolig dag. Du gav snöret. Japp, snöret gick av. Jag ryckte. Och det small. Och jag lyckades stänka ner olja i hela rännan. Nej, det gjorde det inte. Du dränkte hela jävla rännan, hela jävla dredgen alltså. Ja, så vi har sanerat med varmt vatten, diskmedel och svamp. Olja och guld, det går inte bra ihop. Åker rakt ut, så jag hoppas att vi ändå fått bort det mesta av skiten. Ja, vi hoppas, vi får se. I slutändan 2 mikro kanske. Ja. Eller mer, vi får se. Ja. Nu värmer vi oss lite här och väntar på En tredje mannen, Thomas. Ute i skogen och letar guld här. Ska vi kissa. Så ser vi en gammal gravsten här. Den är så gammal så vi ser ingen text på den. Kanske det ser ut att rött här också. Undrar om vi kommer att sova gott. Ja, Rambo, klockan är 8, det börjar bli ljus då. Undrar om vi ska gå ner eller gå upp och hämta grejerna och dra ner och köra igång. Ja, när det börjar bli varmt. Ja, det lär aldrig bli. Vad kan det vara nu? 2 grader ute. Ja, kaminen går. Dag 2 då, och Thomas har kommit så det är dags att dra igång våran 6-tums ProLine dredge och se vad som döljer sig här nere. Vi hade ju hoppats att Torbjörn skulle vara med också, men han var tyvärr lite förkyld då, så han hoppade över den här gången. Det är packat som fan, eller hur? Stenhårt. Och det kommer ner en liten bit, men det är inte tillräckligt djupt för att dyka ännu. I gynnsamma förhållanden så suger ju dredgen cirka 1 kubik i timmen, men här är det väldigt stenigt. Sitter som fan stenarna. Det är extremt svårt att se vad man håller på med när man inte kan dyka. Och snart så ska vi dyka. Det närmar sig. Ja, vattnet är ganska kallt så händer och fötter tar lite stryk här, men det är bara att kämpa på. Och Rambo, du fixar elden, eller hur? Ja, det här var intressant. Undrar vad fan den har suttit någonstans. Det är ju duktig fors här på våren så den kan ju åka en bit, men Ja, väger några kilo där. den här är inte lätt. Gammalt kvarnhjul också som visar att det var lite aktivitet tidigare här också. Det är bara att ta hem. Jo. Ja. Väldigt grov svartsand. Det är bra. Grovt guld. Ja, men tyvärr så har vi haft en liten oljeläcka som har pyst ut lite olja från en av motorerna i Magnus Moss-mattan. Så jag vet inte fan alltså om det allt guld bara åker ut då, eller om det är en myt det där. Vi tar bort den här första mattan. Ja, den är lös. Tungt. Mycket material där. Mycket svart sand.
Sen är det en till då. Här kan vi också ta direkt. Ja, det är lovande. Då är det mycket svartsand i alla fall. Och i svartsand finns det hopp om guld. Och det är dags att se om det blir något. Vi silar materialet också eftersom vi ska köra det i våran lilla guldkub sen. Det är perfekt ut. Ja. Här använder vi våran guldkub för att reducera en mängd material som vi måste vaska ur. Vårt undersökningstillstånd på inmutningen löper ut nästa år i juni-juli någon gång. Så att det gäller att vi hittar lite godsaker här nu för att vi ska eventuellt kunna ansöka om en förlängning eller göra någonting annat med den. Nästan allting brukar ju lägga sig i första raden här. I första den här. Sen någon mikro längre ner bara. Nästan, jag ska säga 12 liter material ungefär. Det kommer att bli en kaffekopp kvar ungefär. I den här. Spänningen är stor nu då, Thomas. Ja, det tycker jag. Jag ska inte förringa slatten, det är där det ligger. Japp. Thomas, vi har äran nu och lyfta på locket får vi se allting. Ja, vi måste ju lyfta där. En jättehit sådär, som vi kan se i alla fall. Ja, vi får se. Mycket material. Ja, väldigt mycket. Extremt mycket svart sand som gör att det blir väldigt mycket material kvar i guldkuben. Ja, vi vet inte förrän vi har vaskat heller, eller hur? Fast det brukar ju ligga guld i kanten där. Man brukar ju se det direkt när man tar bort första. Men vi får se. Och så här mycket vart det kvar då efter guldkuben. Så nu får vi vaska, Thomas. Ja. För glatta livet. Jajamän. Och medan Thomas vaskar det sista här börjar vi plocka ihop det sen för den här gången. Lite smått har vi hittat, men inte riktigt det vi hade hoppats på. Men vi kommer inte ner så jäkla djupt heller. Du behöver komma ner en halv meter till minst, Thomas. Ja, minst. Ja. Gärna ett par meter. Hur ser det ut där då? Ja, det finns några. Ja, du får vaska klart och så häller vi ut det i flaskan får vi se vad det blir. Jag fick med lite svart sand där i några näsor. Rätt skapligt ändå. Ja, vad duktiga. Ja, Det var inte helt fel det där.